är mycket vrid det där. Det kännas. Det känns mycket snabbare där. Mercedes AMG den har allt. Jag tappar tråden lite, vad fan skulle jag säga? Nu har vi precis sett i tänderna i den här nya S63 AMG 2021 års modell. 612 hästar, bilen har gått 90 mil. Vad kan man göra med en sån här fin bil då? Kan man skapa bättre ljud? Kan man skapa mer performance? Det är vad vi ska ta reda på den här veckan. Vi kan säga som så, vi avslutningsvis kontrollerar även att bilen klarar Svensk Bilprovning och att vi inte har något problem med emissionsvärden och annat då. Hur har du tänkt nu? Hur ska vi göra framrörerna? Ja, i rör. Är vi rörande överens? Ja, det är vi. Ja, det där var ju snyggt. Kolla vad vackert. Dubbla rör från turbon ut till 3,5. Vi går ner till 3 där det är trångt. Och sen möter det upp mot original. Ja, den stora skillnaden som jag ser direkt det är att vi lyfter ner katalysatorn längre ner så vi får störningsfritt första halvmetern. Absolut, absolut. Ja. Inte så stopp nära på katalysatorn, eller turbon menar jag. Nej, just. Blir ju av med värmen också. Vi kapslar ju det här med värmeisolering, trycker ner värmen hela vägen under bilen. Ja, ja. Mersägarna kanske gillar att vi skär in loggan i upphängningen också. Så. Men det där var ju fränt. Det är klart det ska vara en stjärna när det är hela bilen. Det är ju helt fantastiskt. En stjärna har gjort en stjärna. Grädde på moset så lägger vi in en ny programvara då. Vi lyfter effekten från 612 hästar till någonting helt annat. Och vi har ju mätt bilen före ingrepp. Och sen kommer vi göra exakt samma mätning efter modifiering och mjukvara. Nu kör vi! Det är mycket vrid det där. Ja. Det är lite skillnad. Det kännas. Han skjuter iväg och så in i helvete bilen. Nu har vi kört en efteroptimering. Då ser vi klart och tydligt att effekten har ökat ända från 2,5. Max här ungefär vid 5000. Men sen bortåt varvstopp i 6,8 där är effekten lika. Så det är förmodligen att originalturbosarna är helt maxade. Så att det blir inget mer där. Men hela kurvan är lyft ända upp dit. Från 2,5. Så vi är uppe på 913 Newton på hjulen. Redan vid 3000 varv. Det är starkt. Ja, det här små dipparna vi ser, det känns som att det är någon aktiv fyrhjulsdrift. För den stretar och byter mellan fram- och bakhjul hela tiden här på dynon. Men det var precis lika med standardoptimeringen. Det är där man ser att den rör sig lite på dynon. Det är förmodligen ingenting man känner när man kör på gatan. Det är här inne. Ja, det är ett stort lyft. Kan man säga någonting om vad det är i maskin? Nej, man kan ju bara säga att det är 60 meter. Allt annat är bara påhittat. Det är väl många som kan säga att det där är bortåt 800 häst. Det vet man inte. Man kan ju bara mäta på hjulen. Här blir det bara faktiskt. Det är faktiskt som hamnar på asfalten. Mats, hur var det att köra? Det är en grymt skön bil att köra. För det är enormt mycket effekt igen när det är en så pass tung bil. Det där är iväg kopiöst. Snabba starter? Ja, han är accelerationssnabb. Testet finns eftersom det är fyrhjulsdrift.
God morgon. Hallå, hallå, tjenare. Då har vi snickrat på din bil i veckan här och vi har plockat på de nya rörerna. Vi har mjukvaruoptimerat den för att anpassa effekten för de här nya fullflödeskatalysatorerna. Och störningsmoment alla Porsche. Det är så här det kan bli ibland. Det händer att vi optimerar någon Porsche ibland här också. Det som det handlar om, vi mätte effekten innan och vi mätte effekten nu efter åtgärd. Och vi ska titta specifikt på effektkurvan för det är ganska intressant. På vissa ställen så har vi ända uppemot 120 hästar och 120 Newton mer än originalprogramvaran. Och sen ganska jämn och fin effektkurva ser vi då, så det är lite kul. Så jag vill ju höra vad du tänker och vad du tycker när vi har fått köra på den. Soundmässigt så låter den lite mer med en finess. Lite vassare, ja. Lite vassare, och den är även lite mullig i tonen. Sen skjuter det och smäller lite grann också som sig bör. Så vi hoppar väl in och åker en liten sväng tänker jag. Nästan. Alltså, det var skillnad. Han är nästan bekvämare. Alltså, hur tänker du då? På gasen. På gasen? Ja. Responsen kan ju också vara en förändring där man har förhållandet mellan pedalrörelsen och effektuttaget. Det var lite ryckare förut. Alltså. Ja, och sen avslutningsvis då, så har vi ju behållit originalsystemet. För när vi tittar på hur det är konstruerat så är det dels volymmässigt designat för ljudet. AMG har ju så otroligt fint ljud i systemet. Sen flödesmässigt hjälper det inte att vi går upp i dimension eller minskar volymerna på ljuddämparna. För att då riskerar vi att tappa just det vi hör nu, den här komforten. Det kan bli för dronigt, lågfrekvent och så. Så att valet att byta framrör med katalysatorerna, där har vi the shit egentligen. Ja, jag tänkte vrida till ungefär på 4 500. Håll i det, 913 Newton på hjulen. Det är gigantiskt. Omräknat skulle jag väl säga en bit över 1050 då. Det är sånt här man går igång på. Mycket vassare på. Du känner responsen? Responsen på en gång. Så här. Ja, spola upp den borde ju vara lite rappare, men det är kul att höra. Det känns mycket snabbare där. Annars är det lite fördröjning. Ja. Och de har kört i alla fall för lite, men den känns mer snabb. Tydlig. Avslutningsvis får jag tacka för resan och förtroende för det här. Och det är lite roligt att få träffa trevliga människor som har visioner och vill åka bra, vill förfina det som redan är bra. Så tack för resan. Tack så mycket. Vad kul att lära känna dig också. Samma liv. Det är lite roligt. Och med det önskar jag er en god fortsättning och kul att ni tittade. Och nu har vi sett i tänderna i den nya E63 S AMG 20. Nej, S kommer på slutet. Mercedes E-AMG 63 S. Nej, E63 AMG S. Ja, Mercedes E-AMG S 63. Vart det fel igen? S ska vara på slutet. Mercedes E-AMG S 63. Ja, så är det så. AMG E63S. Där satt den. Bilarna av idag har så mycket beteckningar så att till slut hamnar det i alla fall något E-hybrid plus moms i slutet. Så skit i det. Jag älskar det!